Hjärtligt välkomna till näst sista kvällen som vi sänder härifrån. 11 december har vi kommit fram till, och oj vad tiden har gått fort. Natten mellan den 1 och 14 december håller på att gå över i gryning. Men och ikväll ska vi ägna oss åt någonting som fascinerade vår vän Gaspar. Som ni har hört ganska mycket om det här året. Det var så här att 1 februari 1926 så for Gaspar iväg från Bolombolo i riktning mot Korpilombolo. För där skulle han hitta den absoluta tillflyktsorten. Och det gjorde han. Han stannade över 30 år i Korpilombolo. Ända tills han den 27 juli 1959 kom på besök till Stockholm. Och det var en mycket märklig händelse. För att då fyllde Leon de Greiff år. Och alla de här alter egon som Leon de Greiff hade, som var utspridda överallt i världen, de samlades kring författaren Leon de Greiff. Och Gaspar, han följde också riktning dit, kom till Korpilombolo, men han låg i en stor isklump. Det såg ut som att han sov, och han var en exakt kopia av Leon de Greiff. Och då ser man Gaspar. Och det är Mattias och Leo som berättar då. Vi får se Gaspar instoppad i sitt isblock. Genomskinlig. Ett block på 2,25 gånger 1 meter och centimeter. Det verkar som om ängeln sover. Blont hår med knappt begynnande flint, de putande läpparna, näsan som Carl Sigismund, en av förfäderna, han som for från Sverige. Kinderna rosiga som de stussiga nederkinderna på en jungfrulig novis. Rödskäggig den unge mannen, så som vi lämnade honom på högplatån då vi gav oss av mot Bolombolo. Så som Sanetta lärde känna honom på avstånd. Vem han nu inte skulle känna. Gaspar av natten. 30 år, 7 månader och en vecka. Och det här är Leon de Greiffs egna ord i Obra Dispersa som han skrev. Och nu ska vi koppla över det här med den här isen. För Gaspar tyckte inte alls att han hade varit nedfrusen. Han hade trivts väldigt bra i Korpilombolo. Och han var inte alls frusen, tyckte han. Men senare i tiden så har människor i Jukkasjärvi upptäckt att det här med is är ett fantastiskt material. De har helt enkelt skapat en hel värld av is. Som fascinerar, för isen är både glödande och frostig. Och då ska jag flytta över till, i tanken till Kiruna genom att läsa en dikt av Kerstin Bergström. Nu vandrar vinterdrottningen i blekblå klänning över natthimlen på väg till bal i berget. Hennes isblå slöja är det sista jag ser innan berget slukar henne. Och den här isblåa färgen, den finns i isen i Jukkasjärvi. Josef Hamo har varit på besök i Jukkasjärvi och har också fascinerats av isen och gjort ett bildspel som vi ska få uppleva ikväll. Och precis som Gaspar så landar han
till sist i Korpilombolo. Och ni får själv se hur landningen går till.